Man har, istället för att man liksom vet av hävd så har det varit si eller så, eller man känner till olika delar, så har vi plötsligt liksom en karta och så att ja, men det ser faktiskt ut så här idag. Mm. Jag tror att det är ett stort lärande att vara delaktig i en dialog. Dels tillsammans med andra kommuner, tillsammans med kommunalförbundet, som en del av regionen och sen i en dialog med ett forskningsteam. Kreativa kraftfält är viktigt för Skaraborg för att vi ska liksom få en kartläggning, en bild av vad det innebär när vi pratar om kulturen och kulturens påverkan på tillväxt. Där har vi sällan ett underlag, utan det här blir ett tydliggörande av vad det egentligen är för något. Vi hade ett behov av att kunna, som sagt, kartlägga hur viktigt det faktiskt är att satsa på kultur och näringar som har med kultur att göra. Där kulturen då inte ur det perspektivet som det här forskningsprojektet presenterar, inte enbart en kostnad i en budget, det är inte en kostnadspost, utan det är en resurs, det är en utvecklingsresurs. Börjar man med att titta på de kulturella kreativa näringarna så har de ju en viktig roll, inte bara som en växande bransch och jobbskapare, utan även att de kan ge kraft och ge stimulans för att förnya övrigt näringsliv. Att tänka emot normer och strukturer, och där i kan man finna nya arbetssätt och nya tjänster och produkter som förändrar samhället och också kan landa ut i nya affärsidéer. Kulturen har ju varit med. Både den kulturen som finns i den offentliga sektorn, om man då tänker på kultur- och fritidsförvaltningar. Men även delar i det civila samhället, alltså fria aktörer, har ju varit delaktiga i det här projektet för inhämtningen utav deltagande. Det kan vara om cirklar, det kan vara lokaler på olika sätt och vis. Och det man gör i projektet är att man börjar med att kartlägga kulturella resurser och ser att detta är någonting som hela kommunen, hela samhället kan ha nytta av och glädje av. Skövde, Skara eller Jo, var för sig är för litet, så vi måste upp på regionnivå. För de kreativa kraftfälten känner ju inte någon administrativ gräns eller någon kommungräns. Utan det som vi har varit mest intresserade i denna studie, det är relationen mellan en kulturaktivitet och den tillgängliga statistiken för socioekonomisk utveckling som finns i Skaraborg och som är nedbruten då till församlingsnivån. För de enskilda aktiviteterna i sig är vi inte så intresserade av i det här sammanhanget, utan det är mest hur de är relaterade till varandra och hur vi kan se mönster när de så att säga attraherar varandra. Men i och med att de här punkterna finns i olika församlingar så kan vi samla på oss statistik som gäller för just den särskilda församlingen. Vilket innebär att en teaterverksamhet i en församling med en specifik socioekonomisk, knuten till en specifik socioekonomisk statistik, får så att säga ett annat värde än en teaterverksamhet i en annan församling. Och då så ser vi att det uppstår vissa centrum, och de här centrum kallar vi då för kreativa kraftfält. De här centra som vi hittar är där kulturen har som allra störst betydelse för den socioekonomiska utvecklingen, eller som vi säger då, den innovativa förmågan i en region. That clearly this is a place that it's off the beaten track from the point of view of the cultural hotspots in Europe, but it also offers a lot of possibility and opportunity. The cultural life of the place is rather peripheral from the point of view of the social organization of activity, but the fact that it's stuck is also a big opportunity, because this means that one can really, in some sense, relaunch this activity involving the community in a more radical way, and also giving a wake-up call to the community. And that, I think, is a very good moment potentially to exploit. Det som blir så tydligt med det här, det är ju vad mötens betydelse har, vilken kraft det har.
Vi kan ju säga att det är viktigt med möten, men här ser vi ju verkligen med det här underlaget, var sker mötena? Sker de där vi har tänkt oss eller sker de någon annanstans än vad vi har trott? Sista året bara då, så blev det som, aha, ser det ut så här i Skaraborg? Och det är många som har reflekterat över det när vi ser, när man tittar på olika områden. With this analysis, we can make the people conscious of the situation they are living. That made them free to decide if they want forward living this way or they want change. Det är ofta så att när man satsar pengar på kultur i en kommun så måste man ha det ganska väl underbyggt. Det är mycket enklare att bygga konstgräsplaner eller ishallar och badhallar än att bygga ett kulturhus till exempel. Och därför så ser jag detta som ett verktyg, som sagt, att ha forskning som faktiskt visar på möjligheterna som finns på det här området och också vad som kan hända om man inte satsar på kultur. Att hitta vilka samband finns det, men vilka blockeringar eller barriärer finns också för att olika grupper i samhället ska kunna interagera med varandra. Och där tror jag att vidgar man så här kulturbegreppet, så kan det vara ett verktyg för att också identifiera de här blockeringarna. Men också sambanden, alltså vilket föreningsliv finns som vi kan stödja för att överbrygga sociala barriärer till exempel. Det har fått igång diskussionen ännu mer om kulturens roll och kulturmiljövårdens roll då för vår del. Regionalt sett och kommunalt sett, att man har börjat inse att det här kanske är viktigare än vad vi trodde från början, vilket gör att vi har en ny ingång då. Jag tycker att det är viktigt att se kulturen, och det vet vi ju att kultur är viktig för tillväxt, men att få en modell som vi kan använda när vi använder kulturen som en del i vårt tillväxtarbete. Så det är ju lätt lite flummigt. Och det presenterades för en modell, och jag tyckte att det var väldigt spännande att ta del av den här matematiska modellen. En stor utmaning är ju att få övrigt näringsliv, övriga kommunala sektorer, den sociala sektorn, och på något sätt få den här gemensamma bilden. Hit vill vi. Gått ifrån ganska banala, enkla grejer till att ha kommit med ordentligt i den skaraborgska utvecklingen. Vi har en resa kvar naturligtvis, men ändå vi är på god väg. Man behöver kroka arm över kommunens egna olika verksamheter, förvaltningar, men även också med det civila samhället. Där föreningslivet bland annat, studieförbunden ingår. Och då behöver vi också tänka ännu större. Att hitta de här förgreningarna tillsammans kommuner emellan. Och jag tror att det är någonting, det är nytt. Så det är någonting som vi måste för framtiden. Om man inte ser vikten av kulturen i sig, så brukar man ofta se vikten av till exempel skatteintäkter. Och kan kulturen vara ett medel för att nå dem, så fine, då, det får det gärna vara. Vi har alltså skapat utrymme i budgeten för att kunna gå vidare, både i Skaraborg och i ytterligare delar av regionerna. Ja, det är ju att popularisera det, att se till att kommunpolitikerna tycker att detta är ett viktigt dokument. Nu ska vi använda den här kompetensen när vi tar våra andra dokument, bostadsbyggande eller handelsbyggande, eller när vi ska prata festivaler eller aktiviteter för kommuninvånarna. På regional nivå så kan vi lyfta den nivå till och säga att utifrån de här kommunerna i Skaraborg så är man nischad inom det här området. Kan skapa den här tillväxten. I min terminologi, vilka nyckelprojekt kan vi hitta för att faktiskt flytta in kulturen och få den att bli mer central? You should build up a simulator collecting the data day by day in the way that you can put to the simulator question about the future and to see the consequences of your choices in the simulator. In this way you can understand before eventual boomerang effect of political choices, and in more democratic way all the population can have a second opinion, the simulator opinion, about the consequences of the different choices in political and economic to be used by political
political makers and journalists and local community. Because local community need to see which consequences the other choices can have on their community. Jag tänker att det är nu det blir det spännande att se hur kan vi då träffas de här olika yrkeskompetenserna och analysera och se det här, för vi kommer att behöva varandra. Jag tror inte vi har hittat det gemensamma språket för det hela vägen. Men det är en början och det är en jättebra början. Det liknar ju också vad nästan alla har sagt också, skulle jag säga. Eller att det är en början verkligen också. Så att, ja. Det var liksom allt.